Finns kanske inget roligare än slumptal när vi håller på med programmering. Det är lite spänning i vardagen. Jag tycker vi tar ett litet exempel på det där. Vi skapar projektet 7.3 Random Array. Vi ska göra ett litet projekt här och vi ska fylla vår array, i det här fallet inte med siffror som vi själva har hittat på, utan vi ska slumpa fram lite siffror istället, tänkte jag. Det finns ju såklart en slumpgenerator inbyggd i systemet, så jag tänkte att vi tar och skapar en array och slumpar ett tal någonstans mellan ett min och ett maxvärde och fyller en array med det. Jag gör en array av typen short den här gången. Kallar den för my array. My array är en new short array. Storleken på den här arrayen, låt oss säga att den ska vara array size stor. Och här har vi lite saker som är odefinierade. Ett litet är lika med tecken för mycket också. Array size, den får vi berätta vad det är för någonting. Vi behöver göra lite konstanter här för att få ordning på det här. Konst kan väl ta och deklarera dem som shortar eftersom de inte behöver vara så långa. Array size är lika med 10 stycken. Nöjer oss där. Sen så vill vi då ta och fylla den här arrayen med lite slumpgrejer. Tar och börjar med att skapa själva arrayen på det där sättet. Och sen så vill vi säga att min array på platsen i ska innehålla, och här vill vi ha ett slumptal. Hur gör vi då slumptal i C-sharp? Jo, på det här sättet. Det finns en slumpgenerator. Och slumpgeneratorn heter, hör och häpna, random. Jag använder random för att skapa mig en random rand, skapar helt enkelt en instans av klassen random. Jag skapar mig möjligheten att kunna använda slumpord helt enkelt. Så rand, det är min egna slumphanterare. Om jag vill göra ett slumptal så skriver jag random.next. Next kommer att ge mig nästa slumptal i en lång rad av slumptal, och det jag vill ha, det är ju någon form av min- och maxvärde som jag ska kunna slumpa fram. De ska ju vara konstanta, så vi tar väl och deklarerar variablerna min number. Inte min number. Jo, min number, det blir rätt. Låt oss säga att vi börjar på 0 och så har vi en max number till 100 exempelvis. Då har vi då definierat upp min- och maxvärden här. Så vårt slumptal ska vara någonstans mellan min och max. Man kan säga random.next på flera olika sätt. Om jag vill ha ett slumptal mellan 78 och 134 så skriver jag det helt enkelt där. Min number 78 och max number, vad det nu är för någonting jag vill ha. I det här fallet så vill jag ha mellan 0 och 100 helt enkelt. Så där, jag skapar mig helt enkelt lite min- och maxtal och skriver ut det där. Nu kör vi det här, men jag känner på mig att det här kommer inte att gå något vidare ändå. Cannot implicitly convert type int to short. Random.next ger mig slumptal av typen integers. Min array å andra sidan lagrar data av typen short. Så jag behöver konvertera dessa integers till just shortar. Vi kommer att prata lite mer om det senare, men på det här sättet, genom att skriva inom parenteser short före där, så kan jag då tvinga det som kommer härnäst där. Jag kan tvinga det att vara av typen short. Nu fungerar det att köra ut det där. Så vi kan väl ta och
skriva ut det där så får vi se vad vi har gjort för någonting. My array med for loop. Sådär, vi tar och playar igen och ser att ingenting händer. Nej just det, jag har ju faktiskt inte loopat igenom och skrivit ut någonting. Jag har bara gjort en utskrift. Det kan vi ju kanske kosta på oss att göra också. Vi faktiskt skriver ut någonting. Och det vi vill skriva ut är exempelvis my array på plats nummer och någonting är lika med något annat. Och jag skriver ut i och innehållet i arrayen, det vill säga my array på plats nummer i. 0, 1, 2, 3 och så vidare. Nu kan vi nog kanske få någonting bättre ut på skärmen. Jajamän, här ser vi att vi har slumpat tal mellan 0 och 100 och vi har fyllt arrayen med dessa slumpvisa tal. Så på det sättet kan vi då skapa oss slumpgenerator och använda random.next för att fylla arrayen med slumptal. Och vi använder en for loop för att skriva ut allt det där. Skulle det gå, tror ni, att använda en annan typ av loop för att skriva ut det där? Ja, for each-loopen är ganska listig. For each-loopen vet ju egentligen inte hur många prylar som finns. Men for each-loopen vet i alla fall att den kan ta alla prylar. Vi testar och använder en for each-loop. Förlåt, jag säger for each och skriver en for, sorry. For each. Var item in my array passar jättebra. Det är my array som vi faktiskt vill skriva ut. Så vi tar väl och skriver ut helt enkelt innehållet i den där. My array. Och ja, det vet vi ju faktiskt. Vi har ju inga direkta positioner i en for each loop. Det är helt enkelt bara item som vi vill skriva ut. Och vi kan väl ha en liten överskrift på det där också. Att vi skriver ut my array med for each. Vi kör det där. Och ser mycket riktigt att vi först använder en for loop för att skriva ut alla siffrorna. Och i nästa fall så använder vi en for each loop för att skriva ut siffrorna. Där, lite finare text får vi nästan ha så att vi får det där. Eller innehåll, det kan väl vara så fåniga att vi skriver ett kolon helt enkelt kanske. Så där, här ser vi att my array innehåller de här olika siffrorna. Råkar vi få en nolla slumpa på plats nummer 9 också, det var ju trevligt. Så vi kan använda en for loop eller en for each loop eftersom for each loopen funkar. För vi vet ju på förhand inte riktigt vilka hur många saker som finns, men vi vill att vi ska skriva ut alla sakerna. Därför gör vi som standard en item i den här arrayen. Såklart ordet item kan vi byta ut mot något annat. Jag kan skriva grej. Det där kommer att funka alldeles strålande. Om jag inte vill använda ordet grej utan jag vill använda något annat så finns det ett väldigt listigt sätt i de flesta kodeditorer som man kan använda sig av. Om vi högerklickar på ordet grej så kan jag välja refactor och rename exempelvis. Om vi refaktorerar det här och byter namn och kallar det för pryl istället. Så kommer den, som ni såg, automatiskt att fylla i alla förekomster den hittar av item eller grejer, vad det nu är, och byta namn på det här. Det är ganska listigt. Vidare så kan vi då med hjälp av refaktorering konvertera den här for each-loopen till en for-loop om vi vill det. Så om vi refaktorerar den och konverterar den till en for-loop så får vi helt enkelt ut motsvarande for loop i den här. Vi kan prova och se om det här funkar. Jajamensan.
Vi har skrivit ut här, nu står det i utskriften att det är en for each loop, men vi vet ju om att det faktiskt är en for loop som vi har skrivit ut det med. Vi kan refaktorera det här och göra det till en while loop. Så refaktorering, det är en jättetrevlig grej faktiskt som vi kan använda oss av. Och refactoring finns i flera stycken kodeditorer nu för tiden. MonoDevelop har det, Visual Studio har det, Eclipse som är en annan extremt stor editor har det. Och de flesta kodeditorer har stöd för så kallade refactoring i olika utsträckning så att man helt enkelt kan konvertera kod på ett väldigt, väldigt enkelt sätt. Vi kommer använda lite grann refactoring sedan om vi hinner med att titta på objektorientering och klasser och sådär också. Så refaktorering, det är roliga grejer det. Men på det här sättet i alla fall så kan vi använda for-loopar eller for-each-loopar för att skriva ut saker som vi har slumpat fram i en array.